Hej på er! Välkomna till ett nytt avsnitt av vår YouTube-kanal Sailing Vessel Heart of Gold. I förra avsnittet seglar vi in till Tyresö och levererar Serenity som är såld. En fin segling och skönt att se att Serenity får en ny ägare som kommer att bry sig om henne. Det blir ett kapitel som stängs och ett nytt som öppnas. Kanske inte lika mycket ensamsegling, men nu kommer vi att bo på båten permanent. I det här avsnittet bottenmålar vi båten, vi sjösätter och gör vår premiärtur, inklusive en första grundkänning. Kanske inte den sista. Nu är vi tillbaks i Västerås. Nu ska vi börja greja med båt igen. Och nu när jag ser Heart of Gold här så känns det ju rätt bra ändå. Även om det varit lite deppigt. Så vi har 2 arbetare med oss här. De går in i arbetslägret. Imorgon blir det målning. Hur känns det nu då? Det blir första natten i båten. Ja. Blir det nog bra. Ja, det är ingenstans att sitta. Jo, vi röjer undan lite här. Och tänder lampan. Så här ska vi sova i natt. Så här är det lite ordning. Det kommer bli jättemysigt. Ja, det är lite rörigt. Men det är ju ändå fantastiskt hur mycket grejer vi har släppt ner den här stackars båten. Och vi får ändå platsen nere. Morgonen börjar tidigt med lite videoredigering från resan med Serenity. Så, nu drar vi igång här med bottenmålning. Vi ser om vi får det rakt här. Här har vi ett proffs. Det kan vara lite svårt med den här tejpen. Den är så bred, men det blir ju väldigt bra då. Maskering av vattenlinjen är ett viktigt moment. Lite pilligt att få det helt bra, men viktigt för att undvika merarbete senare. Vi börjar med att förbereda färgen inför målning. Det blir ju ingen målning dag 1. Det tog lite längre tid än planerat att förbereda all färg och den stått ett tag och sedimenterat. Vi behöver också lite mer utrustning och tinner. Nu börjar vi bli lite installerade här. Pia har roddat för fullt. Så det börjar bli riktigt mysigt. Igår tittade vi på lite film. Nu har vi gjort första kaffet här på båten. Så det är premiär. Känns riktigt gött. Och så sitter vi och redigerar lite YouTube här. Perfekt plats. Så det känns bra. Och så har vi vår lilla arbetsmyra här som ligger och vilar. Oj, vad varmt var det. Det är du som har snott all värme. Idag blir det bottenmålning. Ja, men jag kommer ju. Leo är ivrig att komma upp på båten efter morgonpromenaden. En av de sista gångerna han behöver bäras upp förhoppningsvis. Det kan vara för mycket pannkakor. Kan vara pannkakornas fel. Duktig. Där. En hund levererad. Där håller vi på och preppar nästa burk med conversion primer till båten. Den blir jättefin färg. Rosa färg. Det är bra eller? Ja, men jag tror det. Vi får se när vi tar upp den nästa gång om det är någon färg kvar. Det är väl det då. Ja, det är lite droppigt, men det är lika fint. Det blir ju inte riktigt den färgen vi hade tänkt heller då, men... Den här är ju snyggare. Ja. Nu börjar det hända grejer. Nu har vi kört primer på hela skrovet och så har vi börjat lägga bottenfärgen. Lite annan kulör än vad vi hade tänkt oss som sagt, men det blir skitsnyggt. Kanske lite nördigt när man bryr sig om kulören på bottenfärgen. Vi råkar få med en burk svart färg som vi bröt in i den blåa. Det är kanonsnyggt. Tycker det ser mycket bra ut. Arbetet avklarat för dagen och skönt att komma upp i båten och slappa lite. Då ska vi på med ett andra lager färg. Dag 2 här om målningen. Vi har redan maskat lite grann. Och nu är det dags att måla där stötterna har suttit. Och köra på ett andra lager. Viktigt att blanda färgen ordentligt då den är ganska tung och snabbt sedimenterar och lägger sig på botten. Igår fick vi målat botten
och nu håller vi på och småfixa lite här, försöka komma i ordning. Pia röjer för fullt. Och jag håller på med lite småfix här. Imorgon har vi bokat sjösättning då. Det visade sig att Tommy skulle bort här sen så att det blir lite akut läge. Men det kommer att bli jättebra. Så nu är det lite småfix. Jag håller på och fixa till kablage till dieselvärmaren bland annat. Så att det blir stabilt. Och sen ska vi gå igenom bränslesystem och vi har lite läck på gasolen som vi ska åtgärda. Sen ska vi nog vara någorlunda redo hoppas jag för plurr. Sen blir vi ju liggande ett tag. Det finns mycket fix kvar. Riggen ska gås igenom. Segel ska upp. Tänker vi sätter Genoan så kan vi börja puttra mot Stockholm så smått. God morgon. God morgon. Vad är det som gäller idag? Idag är det sjösättning som gäller. Härligt. Det hoppas vi. Här har vi massa segelsäckar och grejer. De måste bort. Ja, det är sista dagen med den här utsikten. Dags att måla propellern här. Innan sjösättning. Kanske vi klarar oss utan att behöva dyka ner och göra rent. Allt för ofta i alla fall. Ska vi gå fram och ta bokpropellern också en vända. Sådär. Snyggt. Det är riktigt snyggt. Nästan synd att sjösätta. Vi fick ju en svart burk så vi blandade in ungefär 10% svart färg då. Så jag tycker det är en riktigt schysst bottenfärg. Tyvärr kommer man inte att se den då, men ja, tömma den här också. Så vi bara upp ankart också. Sen är vi väl i princip klara. Det är alltid skräckblandad förtjusning när båten ska lyftas och i sjön. Skapligt tajt mellan båten och stolparna till portarna. Lugnt och försiktigt mot vattnet och till slut så är hon i. Sjösättningen gick fint utan missöden. Märks att Tommy på Gullbergs gjort det några gånger förut. Häftig känsla att se henne ligga där och flyta efter månader av arbete. Jag trodde aldrig den här dagen skulle komma. Det känns så härligt. Men vi åker bort till Island. Vi hittade en bra plats där igår. Ja, där borta. Vi hittade en bra plats där. Det blåser ju lagom mycket för att träna liksom. Ja, precis. Det var där vi var igår. Ska vi ut på jungfrufärden här? Vi satsar på att få till finish på fribord och botten innan sjösättning. Ser du det igår? Resten av båten tar vi löpande när båten är i. Det här är den sunkigaste båten jag har sjösatt någon gång tror jag. Ja. Men den kommer bli bättre. Fast den här grejen. Ja. Ja, bra. borta. Då ser vi vad som händer. Chauffören eller? Ja, gör du? Ja. Filma mig lite nu när jag kör. Massor. Vi klipper bort det sen. Ja. Åh, vad härligt. Är den stor att köra? Den är stor. Hanterbar den så länge. Det är tungt liksom. Är det? Det är därför det är 2 rattar för att du ska kunna hjälpa till. Jag rätt åt varsitt håll. Du vet, innan den Serenity hon bara svänger. Ja. Lite skillnad att köra den nya båten. Vilken känsla. Första turen blir dit. Ja. Och det är en alldeles lång tanka. Lagom.
och vilket väder vi har. Jungfruturen blir några 100 meter till tappen. Än så länge går det bra. Det går mycket bra. Peppar, peppar. Vi gick till sjömacken där vi spolade bort det värsta och fyllde upp med diesel och vatten. Sen mot gästhamnen. Nu har vi tvättat båt. Ja. Så nu blir det till att åka till gästhamnen där borta. Kan det ta 5 minuter? Nej. 10? Det tar nog 20 minuter. För 20? Ja, det tror jag. Det blir en liten tur då. Bara se så vi kommer ut här. Kan du inte få en bättre dag att sjösätta på. Helt vindstilla och typ 17 grader. Går det undan? Ja, 5 knop. Ja. Hade ju glömt att få upp flaggan, men det åtgärdades ganska omgående. Fanan ute! Vi går in i Västerås gästhamn där vi varit och tittat ut en lämplig plats ute på en bryggnock. Vi går förbi där, vänder och så... Gick vi på grund eller? Japp, det blev ett mjukt stopp i leran. Sjökortet visar 2,2 meter, men det verkar inte stämma. Ja, det gjorde vi fan. Vi hade bottenkänning och fick gasa lite för att komma loss. Du får vara med och kolla här nu så inte... Blir lite manövrerande och trixande för att komma runt. Försöker undvika att använda bogpropeller så mycket som möjligt. Tycker man ska lära sig att köra båten utan. Det är alltid när den inte funkar som den behövs som mest. Upp med fändrarna lite. Aldrig så högt upp det går. Ja, då har vi varit på grund då. Men det är ju konstigt, då kommer man ju inte in till tappen. Platsen vi tänkt oss att ligga vid visade sig inte ha tillräckligt djup, så vi bestämde oss för att lämna hamnen och hitta en annan plats. Nu är vi fan på grund igen, vet du. Men alltså, det här är fan 1,4 nu. Här kan vi inte ligga. Visade sig att offseten på djupgivaren på båten inte är justerad. Det var inte 1,5 meter, men inte tillräckligt djupt för oss heller. Ja, det var den färgen där. Jag är nog bara lera här. Det är så jävla dåligt, va? Jag är hungrig. Hej, nu vi kommer med våran båt och skulle försöka få plats i en gästhamn här. Men vi körde typ på grund. Nej, vi är loss, men jag vet inte riktigt var vi kan ligga någonstans. Den sticker 205. Ja, vi märkte det. Ja, det var den vi försökte mitt utanför restaurangen. Ja, det var där vi försökte, men vi körde fast där. Det var 1,5 meter där. Okej. För att alltså nu, vi har precis köpt båten här, så vi skulle verkligen behöva liksom komma i ordning. Du vet ingen annan plats eller? Västerås stad. Okej, men jag provar där så ser vi. Okej, tack, hej. Vi hittade en annan plats i Västerås hamn för natten. Vad sa du? Nej. 4 meter. Titta under Pia. Titta bredvid dig. Vad står det med den röda där då? Ja, nu är det morgon. Efter första natten i båten på sjön. Sovit som en stock. Jätteskönt. Dog igång lite datorarbete här utanför. Precis, men ja, det var riktigt skönt. Kaffet är på gång.
Vilken härlig känsla att vakna upp på båten i strålande sol. Good morning! Första natten i båten på vatten. Vilken fantastisk känsla att se henne ligga där. Svårt att tro att det är vår båt. Det var lite mycket vägarbeten på morgonen när vi vaknade, så vi beslutade att flytta på oss igen. Vad sa du? Kastar ni in er eller? Ja. Vi går igenom startproceduren med Pia och sen går vi mot vår nya plats. Med vinden in från styrbord så är det inga problem att bara lägga loss och låta båten driva ut. Vi backar ut ur hamn och svänger runt när vi kommer utanför hamnen. Lite mindre förberedelser, sen börjar äventyret på riktigt. Tack för att ni tittade och ha det så fint!